Många pratar ju om bemanningsföretag och egenanställningar som det vore ungefär samma sak. Fast du är tydlig med att det är det inte alls, utan det är stor skillnad. Berätta varför det är viktigt. Nej, det är för att vi löser helt olika uppgifter kan man säga. Och vi är inte heller en konkurrent till exempel eget företagande eller tillsvidareanställning. Utan det här handlar om att man är på olika platser i arbetslivet så att säga. I tillsvidareanställning så är man som det låter, men då är man tillsvidareanställd. Hos bemanningsföretagen så jobbar man med längre interimistiska uppdrag och som egenanställd jobbar man med korta uppdrag och som egenföretagare så jobbar man med näraktig varaktig näringsverksamhet. Ja, precis. Underrubriken på det här seminariet var ju hur skapas schyssta villkor för den som är egenanställd. Du pekade på ett par problem som finns idag. Ja, absolut. Och det gäller ju egentligen alla arbetstagare på den uppdragsbaserade arbetsmarknaden. Och det är ju det att A-kassan bedriver någon slags systematiska övergrepp mot de här arbetstagarna. Övergrepp, låter starkt. Ja. Nej, men till exempel så ger man inte då, enligt lagen om arbetslöshetsförsäkring så ska alla arbetstagare ha rätt till att få en samlad bedömning utifrån samtliga kända omständigheter i sina fall, och det gör man inte. Nej. Utan man gör generella, man kan till exempel säga i vissa fall bara nej, du är egenanställd, då har man inte rätt till A-kassa utan att göra den här samlade bedömningen. Ja. Du fick en ganska tydlig invit här från bemanningsföretagen att komma över till oss, här är reglerat och sådär. Och samtidigt sa du själv, vi kommer när någon ringer. Men hur ser du på den här utsträckta handen? Skulle det vara bra om ni blev en del av bemanningsindustrin eller bemanningsbranschen? Jag tror att vi kanske kan möjligtvis bli en del av Almega där bemanningsföretagen så att säga sorteras under. Det är en arbetsgivarorganisation och det tror jag absolut att i framtiden det kan vara en möjlighet. Vi är öppna för alla typer av konstruktiva samtal så att absolut, det är absolut en bra möjlighet. Ja. Vad bra. Ja. Tack. Tack.